Ordinarie avgångstid 16.07 inkommer om några minuter till spår 1. SJ 6440 till Skövde Stockholm 16.07 inkommer om några minuter till spår 1. Regionaltåg från Nässjö till Göteborg med avgångstid 16.28 inkommer snart till spår 2. Regionaltåg från Nässjö till Göteborg med avgångstid 16.28 inkommer snart till spår 2. SJ:s Intercity-tåg 184 från Göteborg till Skövde, Västerås och Stockholm med avgångstid 16.30 inkommer snart till spår 1. SJ:s Intercity-tåg 184 från Göteborg till Skövde, Västerås och Stockholm 16.30 inkommer snart till spår 1. SJ 6440 till Skövde, Stockholm 16.07 inkommer nu strax spår 1. Och efter X2000 kommer SJ:s Intercity-tåg 184 till Skövde, Västerås och Stockholm 16.30. Som kommer att avgå från spår 1. Efter X2000 kommer SJ:s Intercity-tåg 184 till Skövde, Västerås och Stockholm 16.30 som avgår från spår 1.